serva din bil hos Bosch Car Service. Då ingår vår vägassistans som gör att du kan köra tryggare på vägen. Det är förresten vi som har utvecklat mer än hälften av tekniken i din bil. Så vem tror du är bäst på att serva den? Bosch Car Service. For everything your car needs.